Hej Emilia. Hej. Och välkommen. Tack. Ja, till Kan du relatera? Woho. Är du nervös? Ja, lite. Och jag brukar inte vara så nervös, men det är faktiskt lite läskigt. Ja, det är klart. Ja. Jag minns mina första gånger. Jag tyckte också det var lite nervöst. Mm. Ja. Men du kommer in i det. Jag tror det. Ja. Jag gillar ju att prata. Ja, men det är bra. Jag är en pratkvarn. Det vet ju det du. Det är det viktigaste. Mm. Ja, precis. Mm. Ja, det så det kan nog gå ganska bra faktiskt. Mm. Det tror jag. Jag tror det. Det är roligt. Ska jag kolla in i kameran eller i den där grejen? I kameran helst, men jag sitter alltid och kollar den. Folk klagar på det. Jaha, men gud, jag tänker aldrig på sånt om jag kollar på YouTube. Ja, nej, folk säger att jag egocentrisk. Men det är ganska skönt att se hur man ser ut. Liksom. Jag ser inte ens mig själv. Det är samma om jag tar selfies. Mm. Då kollar jag in på mig själv och inte i. Nej, inte heller. Emilia är ju då min lilla syster. Jajamän. Så att, ja, du blir vår första gäst. Mm-hmm. Spännande. Och, vi har ju framförallt så får jag väldigt mycket frågor om min ätstörning. Mm. Som jag hade. Och lite frågor har ju då kommit till också under åren med hur det är att vara anhörig och hur man som anhörig ska ställa sig till någon som är sjuk och ditt och datt. Och då tänker vi att du är en väldigt bra person att ha med och svara på lite sådana frågor. Ja. Och det var någonting som du också har sagt sen vi började podda, att du hade velat prata lite om det. Ja. Jag är nog den som är mest nervös för det, för att jag har inte pratat så mycket själv om det än. Nej. Men det ska nog gå bra. Men sen är det också så att du bor ju i LA. Precis. Så att nu är ju du här i Sverige, så då passar vi på att spela in med dig, för att annars går det inte så lätt att få till. Nej. Nej. Jättekul att jag fick vara med. Ja. Jättekul att du vill vara med. Ja, verkligen. Så vi har ställt lite frågor, eller ställt frågan till er på Instagram. Om ni har några frågor kring det. Hur det är att bo, leva i LA, studera, jobba där. Så att det blir ett litet sånt avsnitt. Mm. Mm. Ja, det är väldigt intressant faktiskt. För jag var ju inne på att jag ville plugga i USA. Jag var alltså verkligen helt säker på att jag skulle göra det. Sen vet jag inte riktigt. Den lilla drömmen bara flög iväg. Ja. Jag tappade bort den någonstans. Sånt som händer. Ja. Men vad roligt. Mm. Så jag har ju lite grejer jag också undrar över och så. Mm. Så det blir faktiskt väldigt skoj. Mm. Vad känner du? Vill du berätta lite mer om dig själv? Nu har jag sagt en del, men lite mer bakgrundsinfo. Ja, men Emilia Berglöf, lilla syster till Evelyn. Men vi har ju växt upp väldigt tajt, har vi ändå gjort. Ja, sen vi var små. Vad är det, 18 månader mellan oss? 15. 15? Det är inte 15 månader mellan oss. Ja, men det kanske är. Men det är typ som min lilla syster nästan. Ja. Det är en sak med mig och det kan vi komma in när det kommer till plugget. Men matte är ju min dåliga sida. Mm. Och då att ha pluggat det på engelska är ju lite krångligt. Men ja, 15 eller 18 månader mellan oss. Skitsamma. Ja. Nu vart det verkligen, hoppar jag direkt här. Men lilla syster till Evelyn har haft världens bästa syster att växa upp med, verkligen. Världens bästa vän. Ja, så det var mer om mig. Ja, jag med. Men jag flyttade till LA nu för 2,5 år sedan för att plugga. Så i december 2023 var jag klar med min associate's degree. Och har sedan januari, februari jobbat nu då. Var det nu? Augusti. Så lite över ett halvår. Vänta, pluggade du inte längre? Nej. Nej, jag pluggar klart. Men, det var därför jag jobbade. Mina frågor var ju bara så här, vad pluggar du? Jaha. Nej, men jag har pluggat klart. Så jag pluggade business administration. Okej. Men jag ska ju eventuellt plugga mer då. Okej. Så efter varje, liksom, jag frågade dig innan, jag vet inte riktigt vad man säger på svenska. Men varje degree man får, så får man jobba ett år. Okej. Så nu tog jag en degree och då får man jobba ett år på ett visum. Och sen får man välja vad man vill göra sen. Jaha, men vad gick du, vad pluggade du innan du flyttade till USA? Ingenting, bara ingenting. Gymnasiet. Och sen, hur kom det sig att, eller hur går man tillväga för att börja plugga utomlands? Eller i USA? Jag är väldigt liksom chill och har inte liksom skitstenkoll på saker, utan jag tar det lite som det kommer. Men jag tog hjälp av Blueberry, som är en typ organisation som är helt gratis.
Så de hjälpte mig med typ skola och hur man ansöker och sådär. Så det var okay. en väldigt enkel process, ah, men nice. Tycker jag. Hur fick du reda på det då? Googlade du fram det? Eller? Mm, gud, jag kommer inte ihåg, för nu var det länge sedan. Mm. Men jättemånga influencers gör ju ett samarbete med dem. Ja, ah, jag har skämt, jag har hört om dem kanske. Och ja, det är många influencers då som kanske pluggar. Eller folk som gör TikToks eller sådär. Mm. Som gör samarbete med dem. Men jag tror det var på så sätt. Eller det var nog faktiskt shoutout till min bästis Ebba. Mm. som hon pluggade där innan mig. Och hon använde dem. Ah. Så det var väl så att jag hörde det. Men jag tror många svenska tjejer i LA. Det är helt stört faktiskt. Men det är ju typ alltså, över 100 svenska tjejer som ens går på samma skola som jag. Åh, jävlar. Ja, det är galet. Alltså, i början när jag flyttade dit så då var det ändå att man höll koll på många svenskar och kände igen folk och umgicks mycket med svenskar. Men nu, alltså, jag har inte ens koll på vilka som är svenskar och vilka som går med vilka. För att, alltså, det är så otroligt många. Vilket är jättekul. Men hur stor är, stort är skolområdet liksom då? Det finns 3 campus som ligger spritt över LA. Men det största campuset som är liksom det vanliga, det är, alltså jag vet inte hur stort det är egentligen, men det är stort, men det går ju typ 50 000 elever, tror jag. Mm. Eller 20 000. Oh, jag kanske kanske 20 000, men det är sjukt mycket folk. Mm. Så att det är lite annorlunda än... Jag vet dock inte hur många som går på ett universitet i Sverige. Jag har faktiskt ingen koll alls. Nej, inte heller koll på. Nej. Men jag vet att jag var ju på språkresa 2015 kanske, eller 2015 eller 2016 tror jag, och då kommer jag ihåg att vi hade lektioner i någon så här stor det var ju, jag tror att det var något sånt där då man sen kunde också plugga på där det var folk från så här, det var jättestort eller men gud, men det kanske var på min skola eller så var det på Long Beach, för där Beach var det tror jag. Men gud, vad kul. Ja, och det var jättestort liksom. Ah, där ska jag gå. Där ska jag plugga om jag pluggar vidare. Kul. Jättekul. Ja, vad roligt. Men förlåt, men du började jag fråga massa frågor. Men ska vi fortsätta på det och ta det andra sen då? Nej. Nu gör vi det som blivit. Jag bara var så exalterad på att fråga saker. Ja, det är okej. Så att så. Men det var, du skulle berätta om dig själv, fortsätt göra det istället. Ja, jag ska hålla käften. Alltså jag vet inte vad fan man ska säga om sig själv. Jag är 23 år gammal. Så svårt. Har gluten. Celiaki, jättejobbigt. Kul av mig liksom. Har blivit mobbad för det av mina kompisar. Va? Ja, men riktigt. Jo. För att de tar mig inte på allvar. Ja. Folk tycker jag är en tönt som, men det är vad det är. Ah. Så shout out till alla med glutenintolerans. Men gud, vad kan jag säga om mig själv? Det är svårt. Ja, det är jättesvårt. Ja, men det är väl... Jag är 23 år, bor i LA, älskar livet. Mm. Ja, det är väl en bra beskrivning, tycker jag ändå. Ja, visst. Men om vi vänder på det då, att du får beskriva mig lite. För vi har ju då planerat sen ett tag tillbaka att vi ska ha med Josefins syster. Och då har jag tänkt ställa den frågan att Johanna ska beskriva dig. Gud. Från sitt håll. Shit. Liksom. Ja. Så varsågod. Ja, ja, det är 100% mycket enklare. Och jag har ju bara bra saker att säga. Mm. Men det är någonting jag faktiskt brukar säga till många av mina vänner. Och så. För många av mina vänner känner ju dig. Eller liksom har koll på dig och har träffat dig. Men nu när jag har bott i USA i 2,5 år så har jag skaffat massa nya vänner. Och det är klart man pratar om sin familj och så hemma och liksom allt möjligt. Men någonting jag alltid säger till folk om dig är att du är den snällaste jag vet. Och för det är det verkligen. För du har alltid varit snäll. Och jag brukar dra upp exempel. Jag vet inte om jag ska ta med det. Nej, men ett exempel är när du var liten och hade kalas. Så såg du till att bjuda alla i din klass. Även kanske de som var lite speciella och kanske gick i särklass. Mm. Och inte kanske alltid varit bjudna på kalas av alla andra i klassen. Så du har alltid verkligen haft ett hjärta av guld. Och alltid varit så himla snäll. Och till skillnad från mig så tycker jag att du är en väldigt odömande person. Jag kan tycka själv att jag är väldigt dömande. Vilket jag tycker är fel. Ibland kan jag komma på mig själv att säga, men gud, varför är jag dömande liksom? För att en själv hade inte tyckt att det var nice om man visste att någon dömde. Nej. Men ja, du har alltid varit väldigt snäll mot allt och alla.
Så, ja. Så det är liksom min prio 1 beskrivning av dig. Mm. Sen är det ju väldigt rolig, men jag tycker ju själv att jag är roligare. men, ja, det är du. Ja, tack, tack. Men du, ja, du är helt otrolig, du är så snäll, du är så vacker. Mm. Du är driven, du är väldigt hårt arbetande. Jag tror vi båda har fått det av vår pappa. Mm. Så att du gör mig ofta stolt med ditt hårda arbete. Tack, ja, vad gud är det. Ja, vad mer kan man säga? Det är fan svårt att beskriva folk. Har du inget negativt då? Men ja, det där var, jag tyckte det var en jättefin beskrivning. Ja, men, och jag håller med. Nej men gud. Du är så himla. Tack tjejer, tack tjejer. Ja. Nej men något negativt. Alltså vi hade väl vår period där när vi bråkade om våra kompisar. För att vi var så nära i ålder liksom. Mm. Det var ju lite segt. Det var mer att jag var med dina kompisar. Ja, eller hur? Eller hur? Men det vågar inte du erkänna. Och det där har ju, det gjorde jag med min syster också. Ah. Tror jag. Ja, vi hade också lite sånt problem. Jag kommer inte ihåg vem det var som tog vems kompisar, men jag tror att det var jag som tog hennes. Ah. Ja, jag har ju aldrig tagit dina kompisar. Nej, jag gjorde ju inte det med flit. Det var ju att du hade ju gluten. Alltså, du... Ja. Du vad? Det kom med gluten. Ja, men det var ju så när du var yngre att du hade typ inte så mycket energi. Så om du hade varit med en kompis i ett par timmar så blev du typ så här trött sen. Och då började de leka med mig istället. Men jag fick ju min gluten när jag var 4. Ja, men du hade låg energi, det minns jag. Okay. Jag tror att det var därför. Ja, kanske. Men det är inte så att jag har ringt till dina vänner och bara, hej, vill du leka? Det vet inte jag. Nej, det har jag inte. Nej. Det lovar jag. Ja. Gud, på tal om det. Alltså, kan ni fortfarande era kompisars hemtelefonnummer? Nej, de gamla. Ja. Jag kan Julias. Oh, ja, men hennes är lätt. Julia Larje. Jättelätt telefonnummer. Verkligen, men ja, det där finns ju inte kvar idag. Alltså jag kan ha typ mammas till jobbet och typ så sen kan jag inte så mycket mer. Nej. Du vet så här 0587. Ja, vi Jönköping var det så här 036 och så typ så här 7714 64 typ sånt. Ja. Ja, det var bra tider tycker jag. Lätta korta nummer. Ja, lätt att komma ihåg. Nu kan jag typ ingen telefonnummer. Mamma och pappas, ditt kan jag inte. Ja. Jag kan mammas. Ja. Det är det enda jag kan. Ja. Ja, okej, men tack. Vad var det jag sa var negativt? För det, att jag tog dina kompisar. Ja, just det. Ja, det är nog det faktiskt. Ja, men vad fint. Det känns jättekonstigt att jag ställde den där frågan nu. Kan du beskriva mig? Och så sitter du och är jättesnäll. Ja, men jag kan ta tillbaka den. Vad tycker du om mig? Eller hur skulle du beskriva mig? Ja, den är faktiskt ganska rolig. Jag skulle beskriva dig som... väldigt envis. Jag håller med. Jag tror faktiskt jag kommer hålla med allt du säger. Du är väldigt envis, du är väldigt driven, men du är också väldigt snäll. Du bryr dig väldigt mycket om andra också. Så att, omtänksam och så. Mm. Du har väldigt mycket skinn på näsan. Ja. Där är det blir lite olika. Ja, Emilia har ju typ fått all självkänsla och typ så här, självförtroende och skinn på näsan, medan jag som är den äldre syrran är lite mer så här, lite försiktig. Jag har alltid varit väldigt mycket mer försiktig än vad du är. Du tar ju plats i ett rum och jag kanske gömmer mig här. Lite så. Det kanske vi kan komma in på lite om vi ska prata om din anorexi sen. Men det var ju något som jag faktiskt varit väldigt påverkad av i skolan när jag läste familjepsykologi. Mm. För då la jag mycket skuld på mig själv. Och jag pratade mycket med min lärare om det här. För jag var ju väldigt ledsen liksom, när jag fick läsa om hur psykologi funkar. Mm. Men det kan ju ofta vara så att de yngre syskonen kanske... Nej, jag vet inte. Det är väldigt olika kanske för mig. För Pernille. Nu kollar jag på dig, för jag vet inte hur det var med dig och Johanna. Men ni är ju tre. Om, typ, så här, första, eller andra, tänker du mer att ni är... Du och Johanna är närmast liksom. Ja, precis. Ja. Mm. Men för... Ja. Jag läste mycket då i skolan om hur det funkar. Och då kände jag att så här, gud, har jag påverkat dig så mycket? Och speciellt eftersom jag har ganska mycket skinn på näsan. Och stark personlighet. Mm. Att jag kanske liksom, ja, men påverkade dig negativt. Jag tror att det är lite mitt eget fel. Det ligger i min natur att vara lite... men det är klart att det handlar om uppväxt och allting. Mm. Och syskon. Och kanske på grund av att du har varit den som... När du var yngre liksom backa mer. Mm. Så... var jag den som tog för sig liksom. Mm. Och var mer bestämd. Ja. Så ja. Nej, men jag nämnde det förut att jag var lite nervös här.
För att jag har aldrig gjort något liknande förut. Och jag har inte varit offentlig. Till exempel nu är jag privat på Instagram. Och jag tycker det är väldigt skönt faktiskt. Mm. Men jag har liksom aldrig varit rädd för att prata. Jag hade mycket liksom tal i skolan. För det var... En av mina lärare var väldigt... Jag läste också retorik. Men min svenska lärare och retoriklärare var samma person. Fobier att prata. Nej, jag tycker det är ganska kul. Däremot har jag ju skrivit tal. Någon gång skrev jag något tal om dig. Det här var faktiskt nu när jag gick på skolan i USA. Och jag började ju gråta under mina tal. Oj. För att de är så känsliga. Men alltså, jag håller ändå ihop det. Vissa tror liksom att jag typ skådespelar. Mm. Men det har varit kul. Men då är det liksom inte inspelat. Det är bara de i det rummet som kan döma en. Alltså det är ingen som kommer tänka på det. Typ. Nej. Och alla är lika nervösa för att alla gör samma sak. Men nu blir man ju verkligen så här. Här sitter folk hemma och kollar. Ja. Men så jag skulle säga att jag tycker det är verkligen sjukt imponerande. Och modigt av er två. Att ni gör en sån här grej. Jamen. För att det är verkligen, alltså det man tänker, alltså jag tror många tänker så här, men influencers och offentliga personer, att det är så himla lätt, men det är ju inte det, och man offrar ju verkligen liksom sitt privata liv på ett sätt. Ja, och just det här att man blir, alltså det är så himla många som kan döma. Ja, och det var ju kanske därför jag varit lite nervös nu, för att så här, nu kan man verkligen bli dömd. Och sen som du vet så här, vi sa det att jag har lite mer skinn på näsan än dig. Jag bryr mig inte så jättemycket om jag kanske blir dömd av folk som jag inte har någonting att göra med. Liksom. Men sen har jag inte varit utsatt för att bli dömd på det sättet heller. Men så jag tycker verkligen att det är väldigt imponerande och starkt att ni vågar. Tack. Och ni är jätteduktiga. Tack, lyssnar du? Ja, ibland. Jag är lite dålig. Jag var bättre i början. Men sen, alltså jag är dålig. Jag lyssnar inte så jättemycket på podd eller YouTube eller någonting. Jag är väldigt, jag vet inte, ifrånkopplad. Det enda jag fastnar på är TikTok. Där får jag alltid upp Jossan. Jättekul. Ja, jag har ju slutat lägga ut lite nu. Men du kanske får upp gamla grejer. Men jag ska börja lägga ut igen. Det var för att folk hatar ju så mycket på en på TikTok. Så därför slutade jag. Det är så fel. Alltså folk är så tråkiga. Alltså jag hade aldrig i hela mitt liv fått för mig att jag skulle kommentera något negativt om någon. Nej, jag vet. Oavsett om jag då som är en dömande person. Alltså jag kan gå på stan och liksom kanske tänka att så här, men gud vad... Var det där för frilla? Eller liksom bara så här. Men det är ingenting man säger. Nej, jag hade aldrig liksom... Och jag hade inte liksom... Alltså jag tänker på att så här, men gud, nu stirrar jag. Eller så här, så jag kan inte glo på någon liksom. Ja. Men att folk på riktigt sitter hemma och är så här... Usch, vad du är ful eller du är konstig. Eller så här, varför gör du så här? Liksom verkligen... vad elaka. Jag tycker inte att det är någon annans business. Jag tycker inte att har du inget snällt att säga så säg ingenting alls. Exakt. Det lärde man ju sig när man var liten. Att har man inget snällt att säga, då ska man hålla tyst. Men tydligen gjorde inte alla det. Nej, det är ju väldigt många som inte har lärt sig någonting. Yep. Och det är ju väldigt många föräldrar som kanske inte har lärt ut saker. Det är ju faktiskt en väldigt nervös grej, tänker jag på, när man ska ha barn själv. Att så här, tänk om man kommer fejla på något sätt med uppfostran och... Nej, det gör du inte. Nej, det tror inte jag, men jag tror jag kommer vara ganska hård. Ja, men det lär man ju vara. Ja. Till viss del. Dagens samhälle. Men vad säger ni? Ska vi gå in och prata lite, ta upp frågorna som vi har fått om ditt studerande först och främst då? Ja. En sak jag undrar. Det är hur schemat såg ut. Alltså typ så här, hur dagarna ser ut ungefär. Vad, liksom, vad är det för tider? Och har ni håltimmar? Och hur många lektioner per dag och sånt? Hur ser det ut jämfört med Sverige? Liksom? Det är säkert lite olika beroende på vilken skola man går på. Och kanske också vilket ämne man läser. Men på min skola och det jag har läst så har jag fått gjort mitt schema själv. Jag har visst antal klasser jag måste läsa i liksom poäng. Och jag har klasser jag måste läsa för att kunna komma in på nästa skola. Och jag har vissa klasser jag måste läsa för att få liksom exakt den degree jag vill ha. Så man får liksom söka klasser och så finns det liksom kanske 5 till typ 15 alternativ av samma klass. Med olika lärare med olika tider. Så då bara bygger man sitt egna schema, vilket är jätteskönt. För att jag har typ aldrig haft klasser på fredagar exempelvis, vilket är jättenice. Och jag har valt att ha typ ganska tidiga klasser så att man
är klar. Ja, precis. Som. Men så jag har haft kanske en eller två klasser om dagen. Ja. Nice. Mm. Och du kan också då typ kanske ta någon extra någon dag då, alltså för att du ska vara ledig på fredagen. Till exempel. Ja, alltså man sätter ihop det själv. Så jag väljer bara att ha kanske, vissa dagar kanske jag har 3 klasser. Ja, och så skippar du då fredagen. Liksom, ja. Så du kan men det här sätter du väl ihop, sätter du ihop de här klasserna innan du börjar väl? Ja. Så det, du bestämmer och sen är det så hela läsåret liksom? Ja, exakt. Ja. Mm. Så i en termin så sätter, väljer jag klasser. Ja, fan vad nice. Ja, så det är faktiskt väldigt skönt. Men visst är det så då, för att här i Sverige så kanske man väljer att man ska läsa till socionom. Mm. Och då är det den inriktningen och då har du ett visst antal kurser som du ska läsa i den inriktningen. Exakt. Men här är det inte så va, i USA, utan det är mer plocka själv. Nej, inte riktigt. Alltså det är svårt. Men för jag vet jättemånga som pluggar i USA kanske bara kommer att plugga liksom en semester, alltså ett halvår eller 1 år eller kanske max 2 år. Här kan man åka och plugga ett halvår bara. Ja. Det vill jag göra då. Ja, gör det. Det vill jag göra. Det ett halvår, jag. Det, oh my god. Det hade du också kunnat göra. Jag ska bara göra så här. Nej, men det, jag vet inte jättemånga som liksom ska plugga en hel bachelor. Alltså en hel kandidatexamen. Mm. Så att väldigt många kanske bara kommer och pluggar någon enstaka kurs. Alltså jättemånga kommer kanske läsa fashion. Oh. Och då läser du kanske bara fashionklasser. Men jag som läser liksom en hel kandidatutbildning måste läsa. Jag läser 3 mattekurser, jag läser 2 engelska. Alltså så här riktiga tråkiga basämnen. Ja, för fan med matte. Ja, alltså, så hittills, jag läser ju liksom business. Men hittills har jag typ inte läst jättemånga liksom businessklasser. Mm. Utan väldigt mycket så tråkiga basgrejer. Ja. Hur är det då att läsa allting på engelska? Är det inte svårt? Man lär ju sig verkligen. Jag var skitdålig på engelska innan jag flyttade dit. Jag tyckte faktiskt att du var rätt bra på engelska innan också. Ja, men det beror nog på vem du frågar. För jag hade liksom ett D i engelska. Och jag, enda anledningen till att jag fick det var för att jag var i Tanzania. Mm. Och min engelska lärare var med på den här resan. Så hon hörde mig prata engelska. Och hon sa det själv till mig. Att så här, du fick det för att jag hörde dig prata. För att innan det hade vi haft en hörförståelse. Eller vad säger man? Tal. Hörförståelse? Nej, tal. Talförståelse? Nej, inte förståelse alls, tror jag. Utan tal. Bara muntligt? Ja. Nej? Jo, ja. Muntligt. Vi hade ett muntligt prov. Mm. Nej. Jo. Det är att man inte får papper. Ja. Okej, ett sånt här prov där man ska prata. Ja. Så vi skulle ha en arbetsintervju och jag snackade om att jag jobbar på McDonald's. Jag jobbar också på McDonald's. Jag fick fram med det när det är så här. Ja. Men jag låtsades ju, jag jobbade inte på McDonald's. Jaha. Så jag hittade ju bara på. Men det gick så jäkla dåligt. Och jag satt där och alla i min grupp var jättebra. Uh-huh. Och jag bara kollade på dem och alla skrattade åt mig. Liksom, för jag själv skrattade. Jo, men det var lugnt för jag själv skrattade. Men jag var verkligen skitdålig. Och jag var ändå nervös för att plugga på engelska. Och speciellt matte. Alltså jag är jättedålig på matte och sen då att det ska vara på engelska. Ja, det kan jag ta. Men det har faktiskt gått bra och jag har ju blivit sjukt mycket bättre på engelska. Mm. Det kan jag verkligen tycka mig. Det är det bästa sättet att egentligen lära sig att bli bra på engelska. Ja, 100%. Mm. Alltså det har verkligen blivit en stor skillnad. Mm. Jag har typ videos från när jag flyttade som au pair innan. Mm. För jag var då au pair. Ja, just det. I Chicago. Ja, precis. Jag var au pair i Chicago efter studenten. Och då lärde man ju sig hur mycket engelska som helst. Mm. Och sen har det bara fortsatt att bli bättre. Men nu så sa ju du att du var i Tanzania bara lite sådär. Så då lär ju folk undra vad du gjorde. Jag kom på det, för det är något som jag faktiskt inte pratar om ofta. Men som jag vill prata om ofta, för jag tycker det är så viktigt. Men jag gick då på Torén Business School i Örebro. Och de har ett samarbete med en skola i Tanzania. Så att, eller flera skolor, jag vet inte exakt hur samarbetet funkar. Men man fick i alla fall vara med och ansöka om att få åka dit på en resa. Mm. Så vi besökte flertal skolor och träffade elever. Och en sak som var jättekul där var att jag hade en brevkompis från Tanzania. Mm. Som jag hade typ året innan från skolan. Mm. Och jag träffade henne när jag var där. Okay. Så det var jättekul för hon hade skickat bilder på sig och jag hade skickat bilder på mig och min familj. Mm. Det gjorde jag med någon från någonstans.
Shit, det var ganska coolt ändå att man hade så. Det är jättekult och att man har lever såna olika liv liksom. Ah. Men så jag träffade henne där så det var jättekul. Och sen så gjorde vi andra grejer som verkligen var, alltså det är det sjukaste jag har varit med om. Men vi var på barnhem. Det var en sån känslig resa att göra. Men så vi var på barnhem. Det var en kvinna som startade det här barnhemmet som, det började med att hon hittade två barn på en soptipp. Mm. Som var övergivna av sina föräldrar. Så hon tog in dem och sen var det lite känt i hennes område. Så att folk började basically komma och lämna barn hos henne. Mm. Eller om folk visste att de här barnen var hemlösa, då hamnade de hos henne. Mm. Så det slutade upp med att när jag var där så hade hon kring typ 20-25 barn. Och det som är sorgligt är att de bor ju liksom i ett hus med lergolv. En liten liksom eldstad där hon lagar mat till alla de här barnen. Mm. De tvättar kläder i liksom hinkar. Mm. Och ja, det är så fruktansvärt, alltså orättvis värld vi lever i. Mm. Att det ser så olika ut i världen. Ja. Och sen en annan grej som var jättehäftig och liksom, jag lärde mig så mycket av den resan att vara tacksam. Men då var vi och träffade utsatta familjer. Som var liksom de mest fattiga i området. Och det var jättehemskt. En familj som vi träffade, då åkte vi först in i ett jättefint bostadsområde. Och vi var så här, gud varför ska vi åka in hit? Vi var typ arga. Vi hörde liksom musik spela och vi var som gud folk har högtalare. För att de andra ställena vi hade varit på hos de andra utsatta familjerna, de hade liksom ingenting. Och vi fick ju liksom ont i magen. Och vi grät massor och liksom, det var ju hemskt att se hur folk hade det. Men då kom vi i alla fall in i det här fina området. Musik spelades och vi var så här, va? Då går vi in på en bakgård och då är det ett halvbyggt hus. Eller ja, det är inte färdigbyggt liksom. Mm. De har varken tak över hela huset eller och marken eller liksom golvet är bara jord eller lera. Mm. Så vi går in där och då får vi förklarat för oss att familjen som bor där får bara låna det här. För att någon är liksom schysst mot dem. Som tur är ju folk snälla mot varandra och hjälper varandra i nöd. Men den här pappan till den här familjen, han hade lånat sin kompis motorcykel för att typ ta sig till jobbet eller göra någonting. Och den vart stulen. Mm. Och då vart ju han i skuld liksom till hans kompis på en motorcykel. Men inte har några pengar så han fick en stroke. Och han har ju inte råd med sjukvård. Så att han hade ju en stroke. Han lever ju nog tyvärr inte idag. Han gick nog bort ganska fort efter att vi var där. Men det var så hemskt att se hur de bodde där liksom utan tak. Lera till golv. Flera barn. Och han var ju liksom helt borta. Han satt ju i rullstol och var liksom ja, men knäpp. För att hans hjärna var ju så påverkad. Men det som var så sjukt sorgligt men ändå väldigt fint var att han förstod vad vi gjorde där. För vi kom ju med både mat, vi kom med leksaker och kläder till barnen. Och vi alla hade ju med oss fickpengar för att vi skulle kunna köpa saker om vi ville när vi var där. Men vi hade ju också samlat in pengar så de fick pengar från vår insamling. Men vi alla vart liksom så tagna av den här familjen att vi alla tog pengar från våra fickor och gav till dem. Inklusive vår chaufför som själv inte har mycket pengar liksom tog fram och gav för att det var en sån sorglig situation. Men den här pappan i alla fall, alltså jag minns det så väl, han kommer fram till mig. Ja, men han kommer fram till mig, verkligen håller, kollar mig i ögonen och skakar och så här, säger typ tack. Men han har ju literally haft en stroke att han ja, nej alltså det var sån hemsk sak att se, men det är också så himla fint att se hur folk är så tacksamma fast de inte har någonting. Liksom. Ja. Fan vad hemskt. Mäktig resa ändå att få vara med på och se. Ja, det var faktiskt riktigt häftigt. Jag hade också velat göra något sånt. Ja, jag vill 100% tillbaka. Min gamla skola åker tillbaka varje år. Vilket jag är jätteglad över. Och jag har jättebra kontakt med min lärare som jag var där med. Så jag vet att 100% i framtiden så ska jag se till att vi får till någon sån resa utöver. Och jag har många gånger funderat på om man kan typ starta ihop någon organisation eller göra något. För jag brinner verkligen väldigt mycket för det. Och speciellt med barnhem. För Tanzania är också ett av de länderna som jag vet i alla fall från Sverige kan man inte adoptera ifrån. Det är väldigt dåligt med pengar liksom. Det är ju det i många andra länder också. Men just i Tanzania som jag var i så hade jag jättegärna fortsatt att jobba i framtiden. Eller liksom hjälpa till.
Ja, såklart. Mm. Men nu är jag lite fast i... Men ni var där med liksom din engelska lärare då och hon såg dig prata engelska där och därför fick du ut det. Ja. Mm. Ja, men fint. Fint initiativ av skolan. Ja, jättefint. Och verkligen shouta till Emma som styr ihop det, min lärare. Okej, men till lite mer frågor då om LA. Ja. Det är flera som undrar hur festen är. Festar ni mycket? Är det vanligt att festa mycket och är det hårt? Liksom? Festar man hårt? Mm. Det beror nog helt på vem man är och vad man gillar. Men när jag flyttade dit så var ju allt väldigt kul. Och man gick ut mycket för att det är typ det, ja, det är typ det man gör. Och det är många som flyttar dit som inte har bil och LA är så sjukt stort. Så att det är svårt att upptäcka saker om man inte har bil. Och har du bil? Ja, nu har jag en bil. Åh, vad nice. Men jag har inte haft bil. Jag skaffade en bil nu i april. Så innan det har jag inte haft det. Och då har det ju varit att jag och mina roommates, vi har ju liksom fått Uber om man ska någonstans. Ja. Och då blir det inte att man ser så mycket. Speciellt inte när det är så långt. Det är ju så dålig kollektivtrafik liksom. Men så att då blir typ fest någonting som är liksom roligt att göra. Som är enkelt att bara ta en Uber till. Men folk dricker inte så mycket, va? De som är därifrån dricker inte så mycket alkohol. Jo. Gör de? Ja. Det känns som att de rökte weed. Det blandas nog, men det är ju absolut mycket alkohol. Okej. Okay. Ja, det är inte helt omvänt. Det är mycket fest, men det är som lite syndiga. Eller, jag vet inte. Alltså, jag är lite trött på festa för att jag gjorde det när jag bodde i Chicago och innan det. Ja, man blir där. På gymnasiet. Alltså, så här, det är, och sen är det samma grej varje helg. Alltså, jag antar att det är samma här hemma. Liksom. Det är så här, går man ut varje helg, det är exakt samma grej. Det är typ samma folk. Alltså, det är ju inte jättekul. Nej. Men skulle du säga att de festar hårdare eller festar på ett annat sätt än vad vi gör i Sverige? Alltså nej, alltså det är väl kanske lite annorlunda med alltså house parties. Mm. De är lite, alltså det har jag inte riktigt varit på i Sverige. Alltså att folk har liksom feta hus och styr fest. Det händer ju inte riktigt här. Nej. Så det är ju lite annorlunda och det är faktiskt kul. Dock är det alltid så jäkla sent så att jag brukar inte vilja gå på det. Mm. Men det kan vara lite roligt. Vilka tider? Ja, klubben stänger 2, så efter 2. Jaha, och jag är trött vid klockan 12. Ja, typ, ah, same. Mm. Men så det kan vara lite kul, för det kan vara lite hos kändisar eller influencers typ. Så det kan vara roligt. Nice. Men jag vet inte om de festar hårdare. Alltså det är väl, det finns ju de som festar som galningar här i Stockholm. Ja, det gör det. Men jag har inte festat galet så. Alltså jag har festat mycket, men inte galet. Ja. Det blir väl de man umgås med liksom. Men, ja, men det är ju ganska dyrt att bo i LA. Så när man går ut som svensk tjej så är det väl, du kan väl berätta lite, för det är väl så att det är väl ofta männen som betalar i det landet. Ja, det är lite annorlunda kultur, vilket jag tycker är jättebra. Alltså jättepro gratis för tjejer kulturen. Ja. Mm. Även om jag tycker alla tjejer ska jobba hårt. Och jag hade aldrig kunnat tänkt mig att vara en hemmafru och inte jobba. Jag vill verkligen ha en egen karriär och jag vill inte liksom behöva, vad säger man? Vara beroende av någon annan. Jag vill ha mina egna pengar. Sen vill jag jättegärna ha en rik man också. Ja, det alltså det skadar inte. Men jag, och inte egentligen för att han ska vara rik, men man vill ju ha någon som är driven för att jag själv är driven. Liksom. Ja, men det är många som män som bjuder då i, eller? Ja, så var hittar är man dem? Det är olika. Det finns ju absolut många tjejer som hamnar lite snett i min åsikt då och har sugar daddies. Det är ju väldigt vanligt. Ja. Väldigt vanligt. Jag avstår från det för att jag vill inte ha någonting med något. Vad gör de då med dem? Vad blir, alltså har de sex det, med dem och sånt? Det tror jag. Jag tror många. Jag har ingen liksom nära vän som är så, men jag vet att det förekommer. Jag vet inte, många tror jag låtsas som att de inte gör det, men jag tror väl att det händer nog. Men det är fortfarande så att om du skulle gå på dejt med en kille så är det liksom han betalar. Ja, om han inte är en snål pinsam kille liksom. Jag har aldrig betalat för en dejt och jag skulle inte göra det heller, för att jag tycker också att det är killen som bjuder ut och får han betala. Det, så är kulturen där bara, och jag följer på. Eller vad säger man? Haka på. Men hur är det med boenden och sånt? Det är nog lite olika beroende på vad man har för ekonomi. Men man väljer, man fixar lägenhet själv på egen hand då, eller via den här? Vissa skolor har ju boende som man kan bo på. Just det. Men inte min skola. Plus att jag hade nog inte velat gjort det. Jag har aldrig liksom känt
en typ längtan eller så här, var taggad på ett studentliv, varken i Sverige eller i USA. Mm. Många kanske är så här, vad kul att gå på college och gå på frat parties eller någonting. Jag har aldrig varit på en frat party. Vad är det? Det är när folk har typ hus och styrfester. Mm. Det låter väl kul. Mm. Nej, för det är typ, alltså, för det första är jag lite gammal för att gå på college. För många i USA så börjar de college tidigare än vad vi började, typ universitet tror jag. Eller jag tror de är typ 17-18 när de börjar på college. Så de är lite yngre, plus att i USA är folk ganska mycket mer omogna. Mm. Väldigt efter. Och jag vet inte om det är för att de får inte dricka förrän som är 21. Ja. Men så att, nej, de där festerna lockar inte mig alls. Det är, jag vet inte, det är så här, typ Project X, den filmen, har du sett? Ja, det känner jag. Det är den tanken jag har av house party, så jag, eller frat parties och de. Känns inte jättelockande. Nej. Vad fan var frågan? Om boende. Ja, just det. Om ni hittar då, vart hittar du? Ja, nej, det finns ju en grupp på Facebook som heter Svenska LA. Jättemånga personer med i den. Mm. Jättebra grupp faktiskt. Mm. Men så folk brukar bara skriva där att så här, hej, jag letar boende. Så det var där jag hittade mina gamla roommates. Mm. Så vi bodde fem pers i en liten 2-bed, 2-bath. Vilket är jättetajt. Ja, hur stor? Jag kan inte kvadratmeter. Nej. Och det är i amerikanska mått. Men ni väldigt låg ju typ så här, två stycken i ett rum, tre stycken i ett annat rum. Och då får ju typ, där ni var tre så var det ju bara typ tre sängar som fick plats i det rummet. Ja, alltså jättelitet. Oj, vad har du kläder? I en garderob tillsammans med dem och under min säng. Just nu bor jag inte så, vilket är väldigt, det är väldigt skönt att ha ett eget rum och inte behöva trängas med någon. Men det är ganska vanligt att man bor så. Det är ju väldigt dyrt, så det är därför man bor så. Amerikanerna själv brukar inte riktigt bo så. De kanske har en roommate, att man bor två i en lägenhet men de har varsitt rum liksom. Mm. Men hyrorna där är ju galet dyra. För vår lägenhet betalar vi cirka $4,000, vilket är 40 000 kronor. Oh, shit. Ja, alltså, för två sovrum. Oj, jävlar. Så det är ju väldigt dyrt. Så det är därför många bor så. Är det en fräsch lägenhet då för det? Nej. Alltså vi hade jättenice pool och gym. Och lägenheten i sig var ju helt okej, förutom att vi hade myrinvasion. Oj, och vi hade en liten svamp som växte ut i badrummet. Alltså literally en liten Kalle Johan. Har du sett bilden? Man kanske kan klippa in den om du vill se. Men det är ju verkligen en liten svamp som växte ut i vårt badrum. Mm. Ja, men det är väl lite så, det är lite annan standard. Ja, alltså det är faktiskt väldigt låg standard. Alltså även typ på hotell. Även om du betalar typ 2-3 tusen per natt på ett hotell eller 4 tusen så är de inte liksom jättefräscha. Nej. Det är faktiskt väldigt dålig standard. Men det tänkte ju jag också, för jag var och hälsade på dig en gång. Mm. Och man har ju typ en bild i huvudet av att LA ska vara väldigt, alltså wow. Och fint och coolt och häftigt att komma dit. Mm. Men det är ju absolut att det finns ställen som är väldigt i ordning fixade och så, där de tar hand om sina typ så här granska eller så här, vad man säger. Ja. Men det är ju väldigt tydligt att det är så extremt stora klassskillnader i USA, även liksom när man går ut och kollar på gatorna. Mm. För det är ju mycket skitigt, alltså det är skitigt i jämförelse med Sverige, så är det är jätteskitigt och det luktar illa och det är crackheads och det luktar weed överallt och det är liksom så att man är inte riktigt safe. Nej. Där. Gud nej. Vilket är man har ju alltid en liten klump i magen när man vet att du är ute och håller på. Ja. Så ja, det har ju hänt läskiga grejer liksom. Har du något exempel? Ja, en gång var jag attackerad av en kille. Och han förföljde mig. Alltså, eller förföljde mig, vad ska jag säga. Han kom upp till mig och började prata med mig. Mm. Och jag var då på FaceTime med mamma och pappa. Och hörde typ inte vad han sa, för jag hade mina AirPods i. Men han pratade med mig, så jag bara säger till han så här: I'm talking to my boyfriend. För att jag var så här, men bra, då kanske han iggar mig. Mm-hmm. Men nej, han var ju skitarg. Aha. Och skrek på mig att han inte brydde sig om att jag hade en kille. Så jag bara, åh gud, och mamma och pappa började fråga sig vad det som händer. Och jag var ju bara jättestressad. Och jag fortsätter liksom gå. Men den här killen går bredvid mig så här. Han var jättelång och jag är ändå lång och stor. Jag brukar inte känna mig liten, men jag känner mig så liten. Och försöker jag ta ett steg åt sidan så följer han efter mig. Och jag var så här, han kommer inte gå. Jag fick verkligen panik. Och du var ensam liksom? Nej, ja, men det sjuka var, jag var ju ensam, men jag gick på Venice Boardwalk och det var fullt med folk. Men så jag bara fortsätter gå och han går bredvid mig och fortsätter skrika så här. Jag bryr mig inte att du har kille, vad ska han göra? Han är inte här.
typ så. Mm. Så till slut, och det här var en gång jag verkligen varit besviken på mänskligheten, för då jag möter massa folk. Mm. Kollar in i deras ögon. Jag kollar in i det var jag kommer ihåg de här männen. De kan ha varit turister och då fattar jag att de kanske tror att jag skulle lura dem eller någonting, jag vet inte. Men jag kollar in i deras ögon, alltså stirrar mig liksom livrädd och så här har min hand nere så här och vinkar diskret för att jag inte vill att den här killen skulle se. Mm. Ingen hjälper mig utan han ser det istället. Mm. Och han är så här, so you're asking for help now. Och jag var så här, nej. Alltså han vart argare och argare och argare. Och jag var så här, han kommer slå mig. Oh my god, ja. Och jag tänkte så här, jag måste bara lägga ruschen. Men han var ju lång och stor. Alltså, och han hade ju lätt bara kunnat grabba tag i mig. Ja. Och jag hade inte hunnit någonstans. Så, men han bara fortsatte skrika. Och sen så började han fråga om jag hörde vad han sa. Han upprepade sig, hörde du vad jag sa, hörde du vad jag sa. Ja. Så till slut, jag bara, ja. Och då skrev han, bra. Och så gick han. Och då fattade folk att jag hade behövt hjälp. Och då kom det fram en tant till mig och bara, men gud förlåt, jag trodde att han var din pojkvän. Oh, och då var jag lite så här, hade det varit min pojkvän som gick och skrek på mig på det sättet, alltså då, det är inte okej. Nej, heller. Då vill man ju också att någon ska reagera. Ja, och att de här männen som jag liksom stirrade in i deras ögon och var så här, hjälp mig, att de bara kollade på mig och bara... Ja, fy fan, vad läskigt ändå att man kan vara så... Alltså utsatt bland folk och fortfarande inte få hjälp. Nej, jättesynd. Alltså men sen kom ju liksom väktare och security som jobbar nere på stranden. Det är ju som tyvärr mycket polis och så där. Så de kom och pratade med mig och de tog typ signalmente på honom. Och de gav mig skjuts hem för att de inte ville att jag skulle gå. Vad bra. Så det var jätteschysst. Och efter det skaffade jag min pepparspray. Sen en annan gång tror jag ju att jag höll på att bli trafficked. Och det... är ju en annan historia. What? Ja. Och det är ju jättevanligt i LA, vilket är sjukt läskigt. Oj. Jättevanligt. Och det är läskigt också för man är nära till Mexiko och då om man försvinner så försvinner man. Och det var då några som pratade med mig. Det var en snygg ung tjej som kom upp i sin Tesla. Mm. Och hon satt i passagerarsidan så hon körde inte bilen. Så jag tror det var en man som körde men jag såg inte. Men hon började ställa en massa konstiga frågor till mig. Det började med att hon frågade om adress. Om jag visste vart en viss gata låg. Och det visste inte jag. Så jag sa bara nej. Och då var hon så här, är du inte härifrån? Och började ställa konstiga frågor. Och frågade om jag var själv där. Om min familj bodde där. Om jag bodde nära där vi var. Och alltså så här, jättemycket konstiga frågor. Så jag försökte styra av samtalet. Mm. För jag var så här, nu är det här obehagligt. Att du ville ha en adress. Men nu börjar du fråga liksom, om jag bor här själv. Om min familj är här. Jättemycket så här skumma frågor. Det är som att hon jag vet ju inte, men jag fick verkligen ville. Känslan av att så här, det här är något skumt. Så jag var väldigt glad att jag i den stunden var så här, insåg att det kunde vara det. Men det var så skumt då, för då liksom försökte jag vända mig om. Jag kunde inte gå därifrån för att vi hade massa påsar på marken, jag och mina kompisar. Och de var inne i en annan butik. Ja, jag ville inte lämna våra grejer liksom. Men de stod kvar med sin jävla bil. Och sen så vände jag mig om och så här, har panik och försöker ringa min kompis och bara så här, kom ut. Men då står de kvar och sen säger den här tjejen bara, tappade du det här? Och jag vill säga, jag har inte tappat någonting. Och hon satt ju i bilen så hon hade ju inte kunnat plocka upp det. Och då i mitt huvud tänkte jag, alltså det här är ju verkligen bara min tanke. Men då tänkte jag så här, hon kommer typ rikta en pistol mot mig. Så kommer jag bara vappa in i bilen. Mm. Och så kommer jag vara bortrövad för alltid. Det kan ju verkligen bara vara i mitt huvud. Men det händer så ofta. Det är så sjukt synd. Och de tar ju tjejer som de tror är liksom lätta att få bort. Speciellt de som inte har familj nära liksom. Så det var faktiskt sjukt obehagligt. Och efter det låg jag bara vid poolen och tänkte att så här, vad som hade kunnat hänt. Ja, minns då, du ringde ju oss hemma då. Ja, jag hade sån sjukt ångest och tänkte bara på Taken-filmerna när de blir bortrövade och drogade. Nej, jätteobehagligt. Så man måste verkligen vara försiktig när man flyttar utomlands. Och... Ja. Men trots att det är osäkert på gatorna och mycket sånt här som förekommer så är din åsikt fortfarande att LA är ett ställe som du vill bo på i många år till och kanske för alltid, eller? Nej, jag har ju ångrat mig lite. Min dröm när jag flyttade dit var ju att jag skulle bo kvar. Jag flyttade ju dit för att jag ett ville plugga och jag ville absolut inte plugga i Sverige. Och i och med att jag gillade USA så mycket när jag var som au pair så var jag så men det kanske är värt att flytta och plugga i LA. Och då var min tanke att efter så skulle jag vara kvar och jobba och ha en bra karriär. För att det är något jag verkligen vill, att jag ska lyckas bra och tjäna bra med pengar. Och det kan man verkligen göra i USA. Det är sådana sjukt
sjuka liksom löneskillnader mot vad man har i Sverige. Och det är enklare möjligheter. Jag känner att i Sverige känns det som att man är ganska begränsad med alltså, möjligheter till en karriär. Man måste verkligen ha bra kontakter, jobba sjukt hårt. Vilket så här, det hade absolut kunnat gått. Men det är bara så mycket enklare i USA. Alltså folk blir miljonärer på ingenting. Alltså det är typ som om man jämför en svensk influencer eller youtuber. Mm. Alltså de tjänar ju galet med pengar. Det är ju verkligen så här. Ja, det är bara en hel... Vad menar du nu i jämförelse med dem i USA eller? I Sverige, i USA tjänar man ju så mycket bättre pengar. USA tvärtom. Jag menade tvärtom. Ja, Jag menade att i USA tjänar man jättemycket pengar. Men det är ju lättare också att bli större där, för det är ju så himla mycket mer invånare. Ja, det är så mycket folk. Men med åren, alltså min och Evelyns relation har ju... Jag skulle säga att den har gått upp och ner mycket ändå. Eller vi har väl haft två, eller en berg- dalbana. Eller en liten downhill och sen upp. Ja, precis. Ja. Men sen jag flyttat har ju du blivit och må bättre. Och vår relation har ju blivit som vanligt igen. Mm. Men du syftar då på att jag var sjuk, va? Ja. Jag tänkte att vi kan komma till det. Ja. Men den har blivit bättre och bättre. Och vi kan ju inte ses i och med att jag bor där borta. Liksom. Men vi pratar mycket och uppdaterar varandra mycket. Och vi har haft väldigt mycket prat om framtiden och familj och barn. Mm. Och det har ju fått mig att inse att jag måste nog flytta hem. För att jag kan inte tänka mig att vara ifrån Evelyn när hon har barn. Nej, precis. Och grejen, det här har jag tänkt på förut. Men jag har typ tänkt att det var lugnt. Liksom. Ja. Att så här, det löser sig eller så här... Det är ingen fara, men det är så jäkla långt. Och vi blir ju äldre och vi blir närmare och närmare att skaffa barn. Liksom. Mm. Så att jag vill verkligen finnas där för dina barn och jag vill att du ska finnas där för mina. Ja, såklart. Och mamma och pappa såklart också. Det känns ju konstigt annars. Så. Ja, det känns jättefel. Sen lever jag inte för att bo i Sverige, men åtminstone närmare Sverige. För det är ju väldigt långt. Hade du kunnat tänka dig bo typ Finland eller något? Alltså, stolt! 25% finne, men nej, absolut nej, inte. Nej. Men typ Spanien, kanske. Ah, okay. Eller alltså något det. Närmare. Mm. Spanien är ju ganska Spanien har jag simpelt. På. Ja. Mm. Och där vet jag typ mamma och pappa hade kunnat flytta. Och du också, kanske. Ja, ni kan flytta dit allihopa. Ja, för till USA kan jag ju inte flytta hela familjen. Nej. Även om jag ville, så det är svårt med visum och allting. Ja, men sen är LA, ja, som allt skit vi har pratat om LA, alltså det är så här... Det är inte så bra som man tror att det är. Nej. Sen finns det jättemycket nice. Och har man mycket pengar kan man absolut leva ett toppenliv. Mm. Men annars, du måste verkligen ha sjukt bra med pengar för att du ska ha det bra. Mm. Det är väldigt ytligt, eller så här, en liten fasad på sociala medier ofta. Ja, gud ja. Alltså, men jag tänker mer de som liksom bor där permanent. Om du tjänar 100 000 i månaden så kommer det ingenstans. Typ. Mm. Det är ju verkligen så jäkla dyrt att bo där. Jävlar. Och försäkring och sjukvård och allting. Så att... Ja. Mm. Men jag vill vara nära familjen så att jag tänker att jag kommer flytta hem. Men jag ska ha lite tid där. Tills det gläder dags. Mig väldigt mycket. Mig med. Att du kommer. Okej, men ska vi gå in då lite på anhörigfrågor? Anhörig till en anorektiker. Mm. Lite snabbt bara, tänker jag. Oj, vad jag säger. Nu sa ju du förut här att det var en liten berg-och-dalbana mellan dig och mig. Så... Vad var dina känslor för Evelyn när hon var sjuk? Och då antar jag typ så här, hatar du mig? Eller så här, vad kände du för Nej, mig? Det var hemskt. Jag tyckte synd om dig. Alltså det var ju verkligen en fruktansvärd tid. Mm. Och det var jättejobbigt. Sen hade jag väldigt mycket blandade känslor. Alltså jag var ju både jätteledsen och orolig. Men jag var också arg ibland. Mm. Liksom av ilska att så här, vad fan? Alltså ät bara eller må bara bra typ. Jag har ju... skonad vart att jag har mått väldigt bra i livet. Mm. Så jag har haft lite svårt att förstå när folk inte mår bra. För mig har det varit så lätt att bara tänka att så här, men försök bara liksom. Men så är ju inte det. Det är inte så det funkar. Jag har bara haft tur. Mm. Så jag hade ju svårt att förstå dig och jag var ju arg på att du gjorde så mot dig själv liksom. Mm. Men jag har ju aldrig varit arg för någonting du gjort mot mig så. Det har varit tufft för att du ljög ju ganska mycket. Mm. Som anorektiker, vilket jag tror är en väldigt vanlig grej liksom. Ja. Och det var ju, det kunde man ju bli lite arg av. Mm. För du kunde ju ljuga om andra grejer också ibland. Det blev lite en vana tror jag. Mm. Att man ljuger så mycket för att typ så här
gömma undan att man är sjuk. För att så, här, så fort någon märker att jag är sjuk så börjar folk påpeka och lägga sig i. Och det var det värsta jag visste. Mm. Så då jagar jag ju så mycket. Och jag tror att det blir ganska lätt att ljuga om andra grejer också då. Mm. Så här, små saker kanske. Mm. Men det är inte så att jag minns att jag har ljugit om massa annat. Utan mest mat. Nej, och jag vet inte. Men det, för många av mina kompisar har ju alltid brytt sig om dig. Och frågar hur det är med dig, om du mår bra. Mm. Men det är ju någonting i mig än idag som ibland när folk frågar det. Jag är så här, ja, eller jag tror det. Ja, men för att jag har lite svårt att lita på att så här, jag vet inte 100%. Nej. Och det är jättejobbigt och det är jättehemskt. Ja. Men jag känner ju att du är på en jättemycket bättre plats i livet. Och mentalt och fysiskt liksom. Ja. Men det finns ju alltid en rädsla i mig att du inte talar sanning om hur du mår. Ja. Det har jag men inte sagt till dig tror jag. För men, hela familjen. Ja, det är liksom... Och man vet ju ofta med anorexi att det sitter kvar för många liksom. Och vi värnar ju liksom om dig och att du ska må bra. Och i och med att du inte gjorde det och jag visste inte alla gånger hur dåligt du mådde. Mm. Så därför kan det bli väldigt svårt att bara lita blind på att allt är jättebra nu. Okay. Men jag såg att du var beredd att inflika där. För du... Ja, precis. Men att du inte kan svara på om någon skulle fråga dig hur mår Evelyn så kan inte du svara på det. Mm. Så där är det likadant med min lilla syster. Jag får ju alltid den frågan när jag säger alltså jag kan aldrig svara på den. Nej. Jag kan aldrig svara på den liksom. Nej. Man, det är det som är läskigt med liksom, psykisk ohälsa, att man vet ju inte. Det är ju bara en själv som vet hur man mår. Men jag mår bra i alla fall. Ja. Bra. Det är jag glad. Ja. Och jag märker ju det. Alltså, jag märker ju att du gör det. Men det är alltid lite läskigt. Ja. Och när andra ställer frågan, jag tänker ju själv att så här, hon mår bra. Ja, precis. Men... Sen, alltså, jag vill inte ens svara på någonting för jag kan inte svara för henne. Liksom. Ja. Och jag kan tycka, jag är en person själv som jag tror jag kan vara dålig på att fråga om andras familjemedlemmar, om de är sjuka eller liknande. Jag med. För att jag tycker att det är en jobbig grej. Alltså jag har haft kompisar som har haft sjuka familjemedlemmar och jag har varit jättedålig på att fråga så här, hur är det med den här personen? Liksom. För att det... Men det är en jobbig fråga. Liksom. Ja, exakt. Det är ju känsligt. Så man är ju rädd också för att det rör upp något känsligt. Så. Men, En annan fråga är, hur hanterade du det? Alltså jag insåg på senaste tiden i och med att jag gick igenom ett breakup att jag och liksom andra saker i livet som har hänt så är jag väldigt bra på att bara skjuta bort mina känslor. Mm. Vilket är väldigt skönt. Utan jag är lite ledsen typ en dag eller två. Mm. Och sen så kan jag lätt alltså bara stänga av det. Så jag kan lätt gå vidare och liksom leva på. Och det tror jag kommer från när du var sjuk. För att dels bodde inte du hemma. Jo, i början gjorde jag det. Ja, okej. Men du hade ju... Ja, när du var som värst bodde jag hemma. Ja, okej. Det gjorde du kanske. Men då flydde jag ju. Jag flydde ju alltid till min ungdomskärlek. Ja, precis. Hela tiden. Och det var verkligen en ungdomsflykt för mig. Mm. Och det inser ju men det märktes ju på dig att du tyckte att det var jobbigt. Alltså både på... Alltså du behöver kanske inte vi gå in på för det blir ganska privat. Men det märktes på dig att du inte mådde bra. Mm. Både fysiskt och psykiskt. Alltså skola, mycket så. Mm. Och sen att du kändes väldigt arg på mig. Jag kan nog lätt ta ut min typ sorg på ilska också istället ibland. Mm. Det är lite som med mitt breakup också. Att så här, jag har inte liksom sett och gråtit jättemycket utan jag blir mer arg. Eller, eller typ lyfter upp mig själv i min ilska. Att så här, jag är så jävla mycket bättre. Alltså, men... Det är bra. Alltså, det är skönt. Men många av mina kompisar sa till mig att så här, du kanske också borde prata med en psykolog. Ja. Bara för att, och de var så här, försökte lyfta fram det till mig som att så här, det är inget farligt. Mm. Vissa av dem gjorde det bara för att. Mm. Även om de inte hade något så här, som pågick i livet. Mm. Men jag var verkligen så här, nej. Mm. Tänker inte jag det. Och på tal om anorexi så alltså, den typ sjukvården som finns, det tycker jag är värdelös. Ja. Jag fick ju prata med en syskonpsykolog typ. Mm. Och jag tyckte att hon var alltså, helt dum. Mm. Hon sa grejer till mig som jag var så här, va? Alltså du har ingen aning typ. Alltså hon sa så dumma grejer. Så jag valde ju att bara typ stänga av det. Mm. Och jag tror också att jag kanske inte var bästa stödet för dig. För att jag... Men jag tror att det var svårt för dig. Ja, det var svårt för mig. Och jag var ju den som märkte det först av alla. Ja. I familjen. Så ja, det var, men det var ju så. Alltså min familj fick ju anhörig stöd typ så här. Mm. Men det var väl ingen som riktigt uppskattade det stödet. Nej. Så... Ja. En annan fråga är, trodde du att jag skulle dö? Ja, för du låg på sjukhus och de sa att du var på väg att dö.
Och det var faktiskt väldigt läskigt. Det fattade man kanske inte så mycket då, hur mycket det tog på din kropp egentligen. Mm. Alltså organ och så. Men du fick ju ofta typ, jag vet inte vad det var med hjärtat. Mm. Eller att du inte kunde andas och du svimmade. Och, alltså svimningar kanske makes sense, men de gångerna du fick typ hjärtat och de gångerna trodde vi att vi skulle behöva åka in till akuten liksom. Som mm. tur var gick det ju bra. Men det var ju läskigt för att din kropp började ge upp liksom. Ja. Det är ju sjukt. Alltså det är, man tänker kanske bara att folk inte äter och att man blir väldigt smal. Men det är ju så mycket till i andra liksom hälsoaspekter som mm. är sjukt negativa. Mm. Så ja, nej men jag trodde att du skulle dö. Det är hemskt, förlåt. Det är okej. Vad var det värsta med att jag var sjuk? Det var nog att vår relation vart dålig, mm. tror jag. Sen kanske det har gjort den jättemycket bättre idag också, jag vet inte. Mm. Men för vi var ju väldigt nära. Vi vart ju liksom bästisar där precis innan du vart sjuk, när vi dansade mm. tillsammans. Och umgicks jättemycket, och då delade vi faktiskt kompisar. Då bråkade vi inte så mycket om det. Mm. Nej. Så vi hade jättebra relation, och sen så när du vart sjuk så vart det bara väldigt tufft. Mm. Och sen så bodde du inte hemma jättemycket efter det. Nej. Och när du började må bättre, då flyttade jag till USA. Mm. Så det påverkade ju relationen mycket när du var sjuk. Men jag är väldigt glad att det har hittat toppen igen. Ja. Jag tror inte det kan bli så mycket bättre. Nej, man kan väl alltid hoppas att det finns ännu bättre. Mm. Men, ja, men det är klart att det kan bli bättre och bättre. Men nu, det är svårt när jag inte bor här heller. Men, mm. men jag är väldigt glad att det har vänt. Mm. Är det någonting annat du vill säga som anhörig? Vi får så himla mycket frågor om det, men jag vet inte om... Nej, alltså det är skitsvårt. Jag kan väl säga till andra anhöriga att det är så här, det är verkligen inte lätt att veta hur man ska hantera det. Mm. Och i det läget kanske jag önskar att jag hade tagit lite mer tips och råd från de man fick erbjudande av att, ja, men mm. vad säger man, av de psykologerna. Eller att man kanske läste på mer. Alltså det var inte så att jag satt och googlade så här, hur ska man hantera en syster som är sjuk i anorexi liksom. Mm. Men jag önskar att jag kanske hade kunnat ge ett bättre stöd till dig. Men sen tror jag att sånt är himla individuellt. Individuellt. Gud vad svårt ord. Ja, det var... Så att jag vet inte om det hade hjälpt kanske. Nej, men... alltså, det är ju så mycket jag som var den personen som skapade alla de här känslorna. Jag såg ju på hela familjen, både dig och mamma och pappa, att det var så mycket både frustration, ilska, sorg. Det var så mycket negativa känslor på en och samma gång. Och det kändes lite som att ni... Alltså så här, ju sjukare jag blev, desto mer kändes det som att ni bara blev helt... ni hade försökt med allt. Ni försökte muta mig, försökte vara snäll, försökte vara hård, försökte vara... Men ingenting funkar ju. Så man blir ju en väldigt liksom hjälplös situation. Och jag antar att... Det är liksom som med missbruk och allt möjligt. Att om inte personen vill bli frisk själv så går det inte att göra så mycket. Nej. Liksom. Och jag är ju skitledsen över att jag har varit den som har utsatt familjen för det här. Mm. Och kan ha jättemycket ångest för det än idag. Liksom. Mm. Men jag kan inte. Nej, och det brukar vi säga att det är inte ditt fel. Och vi har ju aldrig liksom tyckt det. Utan vi har ju bara tyckt synd om dig. Sen har det varit jobbigt, men det har aldrig varit ditt fel. Ja. Mm. Gud, nu blir jag ledsen. Jag höll inne det så länge. Det är okej att gråta. Ja. Jag tyckte vi var jätteduktiga som inte grät. Ja. Det var lite om det. Det kanske räcker så. Ja. Gud, nu får du ge mig papper. Ja, men det räcker så. Ja, nu räcker det. Oj, förlåt. Alltså de här jävla fransarna. Åh, jag har tappat massa fransar. Hörde men jag har också, de senaste månaderna har jag fällt x antal tårar. Jag gråter tydligen bara när jag har mens nu för tiden. Ja. Men med det finare avslutet så kanske vi ska tacka för oss. Ja. Tack för att du var med. Ja, men tack för att jag fick komma. Jättekul. Ja. Mm. Jätteroligt. Du får väl komma och gästa någon mer om kanske. Ja, kanske det. För det känns som att vi hade kunnat prata här i typ 3 timmar till. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Mm. Ja, men jätteroligt. Ja. Jag hoppas inte jag skämde ut mig. Nej, det gjorde det absolut inte. Jag tror nog att det här kommer bli ett uppskattat avsnitt. Ja, faktiskt. Jag hoppas det. Mm. Det tror jag. Mm. Ja. Ska jag få alla mina fina vänner att kolla? Mm. Ja, om de inte redan gör det. Det kanske de gör. Mm. You should. Ja. Bra.
Då så. Då säger vi tack för att ni har kollat. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Får ni ha det så bra. Ta hand om er. Puss, puss. Hej då.